Ingen behöver vara rädd för att träffa mig om de inte är hemtjänst eller direkt vållande till annans död. Vilket jag har flera personer som kan vara otroligt rädda att träffa mig. Vilka är det? Ja, det är alltså mördarna i hemtjänststaben och många vårdgivare, så kallade, på ålderdomshemmet där min moster bor i Norrköping. Men jag läser artiklar dagligen om hur gamla människor dör. Och det är vanvård. Det är mord. De ska gripas och sättas i fängelse. Hela jädra bunten. Just det. Tillbaka till programmet. Gud. Jag får se kläppa och klippa ordentligt. Nej, gud. Är det din moster som är just nu? Ja, just det, okej. Okej, vi går tillbaka till programmet. Ja. Men ta med det nu. Mm, ta med det. Absolut, absolut. Ja, det, jag ger ett budskap. Det här är inte, jag är inte känd på en ytlig nivå. Utan jag är känd för att kunna göra förändringar.